LA, va? Inte. Det kan de ha. Ska vi börja med Gone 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 då? Ja. Som är den här singeln som vi släpper som är special för Record Store Day. Limited edition. Den har ni här, va? Den har vi här. Jag får se den. Jag får se den. Sen säljer vi den efter så får ni rita på den om ni vill. Får jag bra pris? Den är, vad heter det, ja, är den, det är limited edition så att säga, men den är genomskinlig. Då låter den som fan, bra som fan. Snyggt omslag, Charlie Granberg. Har vi testat någon variant på den då? Kör lite soft, va? Ja, 2, 3, 4.
så mycket.